Nu i helgen hålls en cykelloppis i Masmo. Nytt i Flämpan har varit där och känt av stämningen. Vad tycker du om cykelloppisen? Nej, men det här verkar ju jättebra. Jag har ju hört hur det går till, att han samlar in cyklar och så får folk komma hit och köpa. Och det verkar ju jättebra det här. Och det var så stort, jag hade inte kunnat tänkt mig att det var så här stort. Så bra, jag har aldrig varit här innan. Jag har hört att det är varje år. Men det finns så mycket cyklar, det är svårt att välja. Sen är det ju jobbigt att leta fram. Så det blir ju inte att man kanske tar den som ligger längst in. Jo, men det är väl kanonbra att cyklarna kommer till användning. Istället för att kanske slängas så ser man ju uppenbarligen att det finns jättemånga cyklar. Många är ju i gott skick, så det är fint att de som sagt kommer till användning. Det är företaget Easy Recycling som har anordnat loppisen. Alla cyklar på platsen är återvunna och de flesta kommer från olika bostadsrättsföreningar. Bill Ternström, grundaren av företaget, berättar vad han tycker om loppisen hittills. Den är nog över förväntan, faktiskt. Hur tänker du då? Det är mycket mer folk än vad jag hade tänkt mig. Mycket mer folk än vad jag hade tänkt mig. Det är svårt att hålla koll på allt, men det är ju ett angenämt problem om man ska säga så. Alltså jag har ju haft loppis i Spånga och i Rågsved också. Men just på den här platsen är det helt nytt, så det var lite av en bra överraskning.